A dick gnosis. Där stod han i smoken. Ja. Två stycken var det där. Nu smokar de. In i B. Jag är CP-vit. Fick en. Bomb B. Försöker jag väl jobba här. Fick. Ja. Bra ras. Han jagar mig. Alltså, det är så snyggt spelat. Sista lag. Han är i smoken. Det är jävligt snyggt spelat rest.